Ni som vet, ni som vet vad som sker, hänger ni med? För vi har pengar problem, så till alla i mitt kvarter. Det handlar om cash, mannen inget mer. Ni som vet vad som sker, hänger ni med? För vi har pengar problem, så till alla som vet hur det är. Jag och Jacke fixar pengar, nu delar vi det. Så jag är fattig som alltid, lika lusbank som vanligt. Bosatt i Tegelhusen utanför staden. Så mycket jag vill ha som jag aldrig kommer få. Så jag måste ta det dit, dit jag aldrig kommer nå. Ja, tanta cosas que siempre necesito. Como alltid går runt i mina tomma fickor. En este mundo que nunca va a ver nada. Allt som då ger mig är en golpe en la espalda. Så jag måste hasla för det är arbetarklass. Visst jag går i skolan men arbetar knappt. Pallar inte allt det här, pass på knägg. Man är pengar i ingenting men allt jag vet. Ja, alla vill ha pengar men inte alla får. Man måste ta den långa vägen, ingen pallar jag. Varför ska det vara så jobbigt att kunna tjäna det? När man bor i lägenhet i en fucked up verklighet. Ni som vet vad som sker, hänger ni med? För vi har pengar problem, så till alla i mitt kvarter. Det handlar om cash, mannen inget mer. Ni som vet vad som sker, hänger ni med? För vi har pengar problem, så till alla som vet hur det är. Jag och Jacke fixar pengar, nu delar vi det. Ja, varför ska det vara så svårt här i världen? Trött på att alltid få snåla med cashen. Om sanningen ska fram är jag trött på allt. De sista månaderna har jag inte köpt något alls. Jag är snart kickad från skolan, nu utslängd från huset. Har inget på fickan och sjuspen på luren. Har stulit och ljugit, sampecknat en del. Jag fixar pengar på det enda sättet jag vet. Alla har ju alltid bra, dåliga dagar. Vänta på att någon dag får det jag saknar. Det är ju alltid så att det går fram och tillbaka. Men vill inte bli den som fastnar på gatan. Nej, jag måste härifrån, tjej, ge mig stålar. Trött på kvarteret och tegelkåkar. Måste bort, jag måste iväg. Kan fortsätta pusha när det kommer till cash och går. Ni som vet vad som sker, hänger ni med? För vi har pengar problem, så till alla i mitt kvarter. Det handlar om cash, mannen inget mer. Ni som vet vad som sker, hänger ni med? För vi har pengar problem, så till alla som vet hur det är. Jag och Jacke fixar pengar, nu delar vi det.